det som är skyddsutrustning med inför sjukvården. Klipp och tejpar. Vi är 5 stycken och vi hjälps åt med varandra. Jag får hjälp av mina fantastiska, underbara, toppen, härliga arbetsledare. Tacksam över att få vara här med hästar och ute på landet. Och mina arbetskompisar och arbetsledare. Det är magiskt. Vi vill som musik när vi jobbar och arbetar och glad stämning. På skyddsutrustningen så sätter vi dit ett hjärta och så skriver ni är våra hjältar, tack för allt ni gör. Jag bor i Kungsängen, jag trivs väldigt bra. Det finns butiker, stränder och pendeltågstationen och till bussarna och tågen och promenadsvägar är fantastiska. Dels till joggingbanan där man kan ut och springa och jogga på och sådär. Nära till kyrkor och skolor. Jag älskar att dansa, sjunga till musik, sjunga i kör. Det är det bästa jag vet, det älskar jag. När jag dansar och sjunger känner jag mig glad och överlycklig. Och är med mig själv framförallt. Jag drömmer om att få dansa, stå på scenen. Vara filmstjärna eller ja, det är min dröm i livet.